Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med mitt namn är Menhansius. Och ibland när jag spelar in videor, eller alltid när jag spelar in videor, så mår jag ju på olika sätt. Ibland mår jag dåligt, ibland är jag ledsen, ibland är jag arg, ibland är jag skitglad, ibland är jag överlycklig. Och just idag känner jag så här att jag vill bara säga tusen tack för att ni finns. Jag tycker om er så otroligt mycket, jag älskar mitt liv och jag är så otroligt tacksam för att ni låter mig göra det jag gör. Så jag vill bara säga tack som tusan. Ibland känns det som att jag vill bara inte att ni ska glömma bort hur otroligt tacksam jag är för att jag får jobba med det jag älskar allra mest. Och det är bara på grund av er. Så tack för det. Nu ska vi gå vidare till någonting mörkare. Och det är att vi ska reagera på TikTok-videor idag. Jag gör långa gaps mellan de här TikTok-videorna. Det är för att de tar lång tid att spela in. De är jobbiga att göra. De tär på mig psykiskt. De tar ungefär 3 timmar att spela in. Det jag har gjort nu är att jag har frågat er på Instagram. Följer ni inte mig på Instagram så följ mig där för tusan. Så får ni vara med och påverka saker på den här kanalen. Jag frågade er om vilka TikToker jag kan kolla på. Så ni har tipsat om några som jag ska kika på bland annat. Men vi ska också se om vi hittar någon helt spontant. Så, jag ska inte säga annat än att luta er tillbaka för tusan. Ge videon en tumme upp om ni vill att jag gör fler sådana här TikTok-videor. Får den här 10 000 likes så gör jag en ny typ direkt. För jag har köpt en ny cool soptunna. Se, vad är det där? Det där är, hej, kom och hjälp mig soptunna. Det ser för jäklig ut. Nästa TikTok-video kommer det vara en otroligt vacker soptunna, det kan jag lova. Men ta något trevligt att dricka ur den vackra stövel. Jag kom precis hem från Norrköping så jag har ingen annat än vatten hemma. Smakar för jäkligt. Jag skojar, vatten är bra. Så kör vi för tusan. För er som inte vet vad jag gör med soptunnan förresten, så är det så här att om jag ser en TikTok som är så fruktansvärt dålig så att det inte finns någon annan rimlig grej att göra än att kasta skiten i soptunnan, så kommer jag helt enkelt att kasta den i soptunnan. Låt mig ge ett exempel. Har du någonsin tagit en kuk i röven? Nej, faktiskt inte. Tror du det eller? Nej, men det är bara en fråga liksom. Men okay. Vill du testa? Nej, inte med dig. Låt inte ens någon ställa en sån där fråga till er. Låt inte den där losen fråga er något sånt här. Det är så svamligt, det är så dåligt, det är så låg jäkla nivå så att jag håller på att kräkas. Då tar jag den här TikToken, skrynklar ihop den till en liten boll och slänger den i min soptunna. När han är händig hög, jobbar lika mycket som jag egentligen. När hon har bra tackkänsla. Jag äter fika och bullar. Jag äter tits, tuttar. Jag har alltid varit den som kommer undan. Varför blir jag alltid kär i någon som älskar någon annan i smyghet? Jag älskar Samixen. Jag blir alltid glad när jag ser den. De säger att ensamhet leder till depression. Men den här ensamheten är mycket bättre än att vara med falska människor. Helt rätt. Helt rätt. Kolla vilken king. Han vet att han sa något bra. Den här har jag blivit taggad i. Förlåt, men jag kan bara tänka på Emilhansius. Det sjukaste är att jag håller nästan lite med. Jag vet inte vad det här är för man, men han är väl minst 50. Eller? Jo, alltså. Nu gick den lite för långt. Men varför ska ni alltid använda den där bilden när jag gråter? Det ser fruktansvärt ut, jag blir ledsen. Det ser ut som att jag har tagit någon substans som gör att man hamnar i finkan. Använd någon annan bild på mig, det finns massor. Ge er med den här. Folk som sprider rykten om mig till hela Piteå. Plot twist, det är jag som sprider ryktena om Hedqvist. Vilken sopa. Nej, jag skojar. Jag skojar. Jag skojade. När en supersnygg kille kom fram till mig och frågade om jag kunde föda hans barn och jag svarade nej, men jag kan äta upp dem bättre än vad du någonsin varit med om. Vad är syftet med historien? Jag fattar ingenting. Det var fan det sämsta jag sett i mitt liv. Jag berättar en helt random historia som är snäppet för grov och sen dansar man sådär. Vad trodde jag? Vad skulle jag ha trott?
Det var det värsta jag sett. Vadå, så han går fram så här då? I och med det här så måste du gå in på den här killens sida och se på mig. Yeah, I've got it. Din caps är lite stor. Så har den helt platt så här. Till alla brudar där ute. Städa ditt rum. Dock borde jag också städa mitt rum. Ja, jag är så falsk. För alltså, om ni skulle se hur det ser ut här runt om. Det ser inte bra ut. Det ser ut som att jag är med i så här typ extrema samlare eller något sånt där. Så det ni ser, den här lilla rutan som ni befinner er just nu i, där är det så fint. Skulle jag vrida kameran pytte lite, då börjar det spara ur. Låt mig bjuda på en liten syn. Kolla, bara går man lite grann hit, då börjar det gå för långt. Och det där är inte ens det värsta. Låt oss gå tillbaka till det säkra. Jag frågade er, vilka TikTokare ska jag kolla in på? Vad ska jag se på för videor? Många av er skrev en kille som heter I am Ali Cash, antar jag. Och folk sa att jag kommer bli förbannad. Och folk sa att han är dum i huvudet och sådana grejer. Jag vet inte, jag har ingen aning om det här är. Här har vi han. Dream Chaser. Det är kul. Make the world your bitch. Det är ju speciellt. Så ni går runt och flashar med era pattar och bröst. För era själva skull. Det räcker inte med att kolla på dem hemma i spegeln, eller? När ni har en man, den enda uppmärksamheten, den enda bekräftelsen ni ska sträva efter är er mans. Och inga andra män. Eftersom att det är er man som kommer ta hand om er. Det är er man som kommer försörja er. Det är er man som kommer att älska er. Inte andra män. Vilken rivstart är ni? Jag vet inte ens var jag ska börja. Det är väl kul att känna sig snygg till andra män också, kan jag tänka mig. Men vad är det för svammelkus är det här? Det här är ju så här svartsjuka killar.se. Eller var fan är vi inne nu? Så vi tar den här killens TikTok. Ja, någonting säger mig att vi kommer att kasta mer TikTok än bara den här. Men vi kastar den. Så slipper vi den. Och så fortsätter vi. Det är ju illa att det står här nere. Deltagande i den här aktiviteten kan leda till att du eller andra gör sig illa. Så att... Vi män har aldrig varit i behov av er. Vi män har aldrig behövt er. Men ändå, vi tog hand om er. Vi skyddade er. Vi skyddade er från faror. Vi offrar vårt liv för att ni ska leva. Medan ni var gravida, vi gick och hämtade föda. Lugn med att säga att vi skyddade er från vargar och vi krigade för er. Du sitter i en trygg bil med ett säkerhetsbälte och du kör inte ens. Du verkar inte vara så våghalsig av dig och skydda så många. Sätt den ner i båten. Ja, alltså jag kommer ju få han på mig efter den här videon. Är man på intranätet så får man ta att man blir kritiserad ibland. Särskilt om man har åsikter som de flesta inte har. Min kvinnas rumpa, min kvinnas bröst, min kvinnas sexuella ägodelar är enbart till för att tillfredsställa mig och ingen annan man. De är inte till för att andra män ska kolla på henne och bli cool. Tack för att ni har delat med er av den här killen. Men det är som inte så kul. Det här verkar ju inte vara riktigt alla hästar hemma, som man säger. Och då känns det som nästan taskigt. Det här är ju så konstigt så att jag vet inte vad jag ska säga. Det är ju bara tråkigt för fasen. Otroligt skrämmande tankar och idéer som sägs här. Det bottnar i dåligt självförtroende. Så är det tyvärr. Tragiskt. Spelar längden på en penis någon roll? Nej. Alltså vad är det med folk på TikTok som går runt oftast på Drottninggatan och ställer skitfrågor till stackars människor som bara vill handla? Vad är det för fel? Alltså jag ser det hela tiden och det är alltid typ samma killar. Det är Heine och så är det någon rödhårig kille och så någon annan sopa. Spelar längden på penisen någon roll? Googla för fasen om du har dina problem med att du är rädd att din snopp är för liten. Googla som alla andra gör. Vi har alla varit där och kollat vilken längd som är normal och sånt. Gå fan inte och fråga folk på i centrala Stockholm. Fy fan. Ah, nu måste vi se den här för att jag rosar skiter ur den. Det kanske är jättebra. Hans, vad säger man, hållning och sättet han står på är faktiskt helt fantastiskt. Om man ska säga någonting positivt. Nej. Ja, och alla tjejer som säger tvärtom, de ljuger. Så om man kan hantera den bra så... Så du menar alltså att en mikropenis kan hantera den bra, eller? Jag vet inte. Nej, det skulle jag inte säga är superviktigt. Ja, lite. Nu ger jag bara exempel. 12 centimeter. Men det går nog. Där fick vi svaret. Alltså... Ställ lite upp och... Varför... Åh! Oh, ställ lite upp på den här skiten. Jag kan köpa att det finns vissa intressanta frågor man kan ställa till folk. Men såna här saker som bara
9-åringar är intresserade av. Gå hem och gå och lägg dig. Och är det något du undrar över, googla. Avsky sånt där. Låt mig se mer. Vi måste ge folk en chans. Jag insåg att jag just kastade han i soptunnan. Sjuka stället du har haft sex på. Det skulle nog varit min kompis brorsas rum, tror jag. I en pool i Frankrike. Din kompis brorsas rum. Call the cops. En storytime på när min kompis nådde mina sexleksaker. Tack så jättemycket, men nej tack. Alltså, jag är så otrevlig och arg när jag tittar på TikToks, men jag är lite i karaktär. Eller nej. Vilket land skulle du inte kunna dejta? Vad fan? Nu får jag bara upp sånt här skit. Vilket land skulle du inte kunna dejta? Men jag skulle inte vilja dejta Kanada. Det är så himla stort. Bangladesh. Varför då? Ja, för jag gillar inte curry. Det är bara auran om dem. De är inte så nice. Alltså. Afghan eller Indien? Indien. Vilket land skulle du inte kunna dejta? Vilket land skulle du inte kunna dejta? Vad håller du på med? Hoppa fan inte av skolan när ni går i fyran. Okej, det är jätte... Nu kommer han upp hela tiden. Låt oss spara våran tid och bara göra sådär. Jag tror det är det bästa. Hur bred och lång ska en kvinna vara? Alltså jag gillar korta tjejer, så typ 1,65 och... Jag är för lång, va? Nej. Men alltså, så länge... Och sen att de tar hand om kroppen. Hur många har du legat med? Förmodligen noll. Många skrev på den här storyn också att jag skulle kolla på Pontus Rasmusson. Det är som ingen hot take att han gör lite märkliga videor. Det är välkänt numera. Men låt oss kolla, det var länge sedan. Om jag tar din oskuld lämnar jag dig aldrig. Jag menar, varför skulle jag någonsin lämna en tjej som litar på mig med hennes kropp? Åh, jösses Amalia, ring någon. Jag menar, varför skulle jag någonsin lämna en tjej som litar på... För att det kanske händer andra saker. Du kanske mördade hennes pappa. Då kanske det är dags att... Gitta. Menar du att man bara får ha sex med en resten av livet för att... Vad fan, vad är det här för skit? Jag fattar inte, vad vill han säga med det här? Någon skriver, detta känns olagligt. Det känns olagligt, men det är det inte. Men det känns konstigt. Så jag kan säga så här, den som tog min oskuld. Hon har gitta från trakten, som man säger. Hon är inte kvar längre. Och det är okej. Jag kan inte riktigt förklara varför, men jag känner att det här är rätt sak att göra. Jag är en snippa, jag heter snippa, känner mig bo. Jag är snopp, heter snopp, känner mig ho. Förstår ni varför jag drar ut på de här videorna? Förstår ni varför, även fast det här är en videoserie som får nästan mest visningar av alla mina videor. Man skulle kunna tänka sig att då borde han ju göra dem oftare om de genererar mycket visningar. Det är på grund av såna här saker och mycket annat som jag tycker det är värt det. Jag mår skit när jag säger sånt här. Jag mår då. Kommer ni ihåg hur jag inledde videon? Jag tycker om mig så otroligt mycket. Jag älskar mitt liv och jag är så otroligt tacksam. Jag sa massa fina saker till er. Och jag var så glad. Jag var på så bra humör. Hur många kön finns det? Jag skulle säga 3. Han, hon och hen. 2. Kan man inte identifiera sig med fler kön? Antingen först med en snopp eller snippa. Lita på han med händerna i fickorna. Han ser ut och... Han har forskat i det här. Hej på er goingar. Nu kommer jag tänka på en grej här. Att långa killar är till för långa tjejer. Och långa killar är till för korta tjejer. Men korta killar är till för andra korta killar. Fy på dig! Jag hatar sånt här. Varför ska man hata på folk som är korta? Det går inte att göra något åt det. Man skulle aldrig säga att någon är tjock. Så egentligen är det värre att hata på folk som är korta än folk som är tjocka. Eftersom att är du kort så är du kort. Det går inte att göra skit åt det. Och folk måste sluta. Jag tycker att det här är ett stort problem. Som att folk håller på så. Så säger man inte. Ge er med det där. Det är, det är bara på skoj. Hur jäkla kul är det här skämtet? Det är värdelöst. Hon är förmodligen singel. Och förhoppningsvis så får hon fortsätta vara singel om hon har den där inställningen. Eller så hoppas jag att hon blir skitkär i en superkort kille. Och kanske fattar och ändrar sina värderingar lite grann. Polisen såg ut som Emil Hansius. Alltså, det, han gör ju det.
Alltså det där är ju jag. Det är som, har ni sett Shutter Island i slutet? Det är som att jag får reda nu på att jag är jätteschizofren och är polis egentligen. Det ser ut som jag. Jag har levt ett dubbelliv. Jag har ljugit för er och för mig själv tydligen. Jag har ingen aning om att jag stoppar eparaggare och står... Jag står ju så där också. Alltså varje vecka skriver folk, åh du är lik han eller hon. Ja, oftast han. Och sällan håller jag med. Men här, det där måste vara jag, eller så är det min onda tvillingbror Herbert Fågelkrans. Jo, men hörni, det var den videon. Tusen tack för att ni tittade. Glöm inte att ge videon en like om ni tyckte om den. Som sagt, får den 10 000 strax så gör jag en ny snart igen med en vacker soptunna. Ha det så himla bra. Tack för att ni finns. Ta hand om er. Så hörs vi snart igen i en ny video. Hej.